Tar vi en bild på det? Ja, ja lätt. Sandra. Vadå för någonting? Om du säljer på den här grejen kan vi shotta det. Men det gör vi lätt. Jag kommer ju dö. Jag kommer aldrig komma på igen. Kommer du också på det? Det är bara så long, bitch. Kör till den här grejen, kan vi se skåpen. Vad tycker du om London då, Sanne? Det är jävligt nice. Det är verkligen jävligt nice. Njuta av livet. Elementary.